Ecky! Hey, what's up? Wow, this is a pleasure to see you. Remember my special shots? Yeah, you missed the net. This is it. Det tänker man så här, det här är sista gången. Vi ska ut bara, go, go, bam! Och så bara, rakt in i... Tja, Fimpen här. Nu blir det åka av. De senaste åren har jag, som ni kanske noterat, träffat hundratals sköna människor i vårt avlånga hockeyland. Men nu ska jag ut i Europa för att hälsa på svenskar som har valt att leva hockeylivet i andra länder. Det blir omklädningsrumsguidningar, tuffa utmaningar och en massa roliga matcher. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Uffe, det är inte bara jag som vill ha med dig i Fimpens resa. Det kan man ju tro, men jag har skrivit ut lite kommentarer som har kommit till dig genom åren här. Ja. Jag kan läsa lite. Ja, gör det. Uffe, vilken jävla legend. Uffe är kung. Ja. Kung Uffe. En dag med Uffe hade varit så jävla roligt. Ja. Uffe, här. Uffe är fan med det bästa i programmet. Se till att han är med nästa säsong. Ja. Och det här bara fortsätter. Ja. Man älskar ju bara Uffe. Ja. Uffe legendar. Ja. Så det är en jäkla... Och det här fortsätter och fortsätter och fortsätter. Det ser ju själv. Hjärta. Ja, Uffe, kung Uffe, kung Uffe. Det där är bra. Utta är lite coolare än Fimpen. Där hon tvistar, de lärde, eller vad brukar man säga? Ja, ja. NHL roadtrip med Uffe och Fimpen. Ja. Kanske blir nästa säsong. Ja, man vet vad. Ska se här. Fimpen ser ut som en statist jämfört med Uffe. Ja, det var roligt tycker du. Mm. Ja, det är otroligt många som vill ha med dig i programmet för att du är så jävla skön. Uffe, sista laget den här säsongen. Augsburg, mitt gamla där jag spelade. Ja, just det. Jag fick åka dit ett år och spela. Vi kom ju näst sist, så det var kul. Ja. Jag var jävligt bra där nere, kan jag säga. Alltså, spelmässigt. Jaha, ingen vidare kommentar på det. Du försöker vara snäll och vara tyst. Ja. Blev du ledsen när jag lämnade Djurgården och drog till Tyskland? Va? När jag drog till Tyskland, blev du ledsen då? Nej. Glad kanske till och med. Ja. Jaha. Mm. Tack för den. Men jag har ju lirat här, så jag kände igen. Det var ju 17 år sedan jag var där, tror jag. När jag kom tillbaks. Så det var ju inte så många som kände igen mig, men ändå fler än jag trodde. Ja. Vad är din favorittysk? Det vet jag inte. Jag tror att jag vet det. Jag tror att det är Jürgen Klinsmann. Ja, kanske det. Ja, det är inte omöjligt. Jag sa ju det. Men du tror väl inte att jag åter till Tyskland? Nej. Men du vet vad som ska komma. Du är lite glad. Du vet vad som ska komma här. Vadå? Utan present. Komma hem utan present. Tror att, det är klart att du gjorde det. För. Nej. Jag har fixat en present där. Vad fan, mycket har du med dig? Ja, det här är en present som du kommer gilla. Det här är genomtänkt. Egentligen, vet du vad det sjuka är? Så det här är sista stället. Mm. Så ska du få två presenter på det här avsnittet. Mm. Första presenten är ju den här grejen. Den här hittade jag på en marknad. Kiss. Du gillar din jävla skylt. Bara. Du gillar ju Kiss, eller hur? Ja, vad ska man göra med den här? Jag vet inte. Ska man ta upp den här? Man måste ta upp den igen och kolla vad det är. Jag tror att det ser ut som en registreringsplåt, men det är det nog inte. Ja, du är riktigt som barn på julafton här. Ja. Där ja. Men det här det är väl en snygg tavla, tror jag. Ja. Slänga upp. Ja, nu vill han slänga upp den här där. Den kan du lägga på Fimpen. Där på Fimpen. Ja, du har en liten... Lägg den på plattan där. Han är ändå kvar den här från förra säsongen. Lägg den på plattan. Ja, jag ska lägga den så länge. Det här är grejen som är på väg upp, va? Ja, jag ska ju sätta upp det, men det måste hemtjänsten hjälpa, för jag kan inte göra det själv. Nej, men visst gillar du Kiss? Ja, det är klart att jag gör. Kör du fortfarande matchen? Förut körde du innan matcherna. Ja, jag vet, den där jävla stereon, den är ju trasig. Den har inte gått på flera år. Ja, då är det svårt. Den har packat ihop. Den har packat ihop. Men jag har en present till som jag tyckte var... Jag var ju där och kollade på matchen. Och på matchen så såg jag en jävla finurlig grej som jag blev så här...
Den där måste jag ta till Sverige. Vi ska få se. Här. Jag fick, så det här hade de... Ja, så jag virkade. Jag såg till att vi virkade varsin sån här till oss. Ska se om jag kan fixa dem här. Vad är det för något? Man gör så här. Runt här, så. Det är Djurgården. Sen har man det som en liten... kan du ha lite prylar här i? Så har man den som en väska. Jag hade, de hade bärs här i. Sån här ölburk som stod. Ja, men det där var ju bra. Den var ju smart. Du. Kan du ha det som en liten väska? Ja, jag lägger den där. Ja, men vi kan bara ha det så vi får filma den när den är på. Vi kan ha den på tills vi avslutar. Det var snygga färger i alla fall. Ja. Här kan man ha lite prylar i. Jag vet inte vad man kan ha i. Och sen när det är corona kan man köra... Ja, det är bra. Ska vi kolla på mitt återtåg till Tyskland? Ja, det kan vi göra. Augsburger Panther, eller Augsburg. Klubben har en lång historia och grundades redan 1878 som Augsburger Eislaufverein. 1994 bytte de namn till Augsburger Panther. 94 var också året då de, efter många säsonger i andra och tredje ligan, gick upp i högsta divisionen DEL, Deutsche Eishockeyliga. Där har de varit sedan dess. De spelar sina matcher på Kurt-Frenzel-stadion och precis som för en annan så är finalförlust 2010 den främsta meriten. Några av de svenskar som spelat för klubben är Köysti Karjalainen, Håkan Åhlund, Peter Larsson och jag. Jag spelade här en säsong, 05-06, och jag tror väl inte jag satte något jätteavtryck direkt. Nu är enda svensk Sebastian Wenström. Och i mål står faktiskt samma keeper som när jag spelade, Dennis Endras. Jag har inte varit i Augsburg på 17 år, så det känns lite speciellt. Låt nostalgitrippen börja! Borta hem, eller skitsamma. Jag har spelat här ett år i Augsburg med en kille som heter Dwayne Moser som har spelat här 20 år och varit ledare, fortfarande ledare. Den här gatan här heter ju Dwayne Moserstrasse. Hade jag fått en gata i Stockholm, vilket är väldigt liten chans, så hade jag hoppats att det var en fetare gata där. Men alltså, hellre en sån här gata än ingen gata alls kanske. Det var alltså 18 år sedan jag spelade för Augsburg. Då såg det inte riktigt ut så här. Det här taket är likadant. De är kända för det här taket på arenan. Då var det öppet rakt ut och fanns det liksom inga väggar på den sidan. Helt öppet. Svinkall, minus 20, löv på isen. Men annars är det ganska likt. Den här rinken låg här. William, min äldsta grabb, hans första skridskoskola. Han lärde sig åka skridskor här. Vi stannade alltid vid en buss här precis utanför. Då kunde man stanna här. Då har vi torskat med... Jag tror att det var faktiskt 19-1, eller om det var 14-1, Köln borta. Då hade vi fått sätta hela vägen hem, fick vi sitta och kolla på matchen om och om igen. Och ingen fick somna, för då kom Randy Edmonds som var tränare då, och väckte den. Så man var tvungen att kolla den här hela matchen. Jag hade spelat plus 1, så det var helt sjukt. Men ändå, så kom vi hit 4 på natten. Då skulle vi springa 10 varv mitt i natten runt hela området. Så det var de goda minnen jag har härifrån. Straff. Det här tycker jag inte om i Tyskland. Man inte får, du får liksom inte käka det när du spelar. Alltså, eller åka med en burgare så här. Som man kanske gör mycket i Sverige. Det här är vackert på riktigt. Alltså. Vad fan är det där nu då? Det är rökförbud nog. Det var det inte på min tid på man åkte skridskor. Då var det bara matförbud. Då fick ju många ta en cig om man ville när man åkte runt. Här hade vi vårt gym. Eller gym... Ett växthus som kanske var 10 kvadrat, ingen isolering och det är rätt kallt, det blir kallt här. Och där fanns det en cykel som var från 1953 och en skivstång som liksom, med några vikter. Det var gymmet man hade här. Det gick inte att gå ut, man frös ju fast i stången. Så här hade jag helt år utan att köra gym en enda gång, eller fys överhuvudtaget. Kanske därför man kom hem i rätt dåliga värden och så pizza och bärs efter varenda bortamatch. Schlittschuhverein. Skridskouthyrning. Det kan jag ta på hälften kunskap och språk, hälften gissning. Men det är det. Det ser man ju. Varför skulle de annars sälja punch och glühwein om inte det är skridskouthyrning? Det har ju ihop.
Här låg, tror jag, var ett omklädningsrum, typ. Ja, det såg väl ungefär ut så där. Det var ett gammalt rum. Här satt Martin Lindman. Roffe Vanhainen. Här satt jag. Och sen resten av laget där inne. Så det här var ett gamla rum. Jag blev rädd att jag skulle komma. Fan vad rädd jag blev. Helvete. Fanlig. Den heter ju Kurt Frenzel Stadion. Där är Kurt. Men de är opolita. De kan vara riva ner face från ingenting. Det är galet. Klassisk skylt. Men det är nu det börjar. Jag känner inte ett dugg igen mig. Nu kommer det kanske avbryta så mycket. Många kommer komma fram till mig. Och jag var ju en stor spelare här nere. Så att många, det kanske kommer stå ett gäng här nu och vänta. Jag hoppas inte Augsburg har släppt det här officiellt. Den här vägen har aldrig gått. Eftersom det är nybyggt också så är det lite svårt. Åh, här är den. Se själv. Ja, det ser totalt annorlunda ut. Alltså, den här ståplatsläktaren där är kvar sedan jag lirade. Samma ismaskin, fast de har lagt in lysen. Här är då, man ser lite. Här var det ju öppet rakt ut. Mötte vi Berlin, eller vilket jävla lag det än var, så kom de hit mitt i vintern så var det ju så riktigt kallt, det var minusgrader. Så man fick köra med mössa på värmningen. Så de här bra lagen gick inte ut på, de sket ju att köra isvärmning och kom direkt till match. Och hatade att vara här. Så det var en jävla fördel. Och på våren så låg ju solen på, som våra målis Roffe Vanhainen blev bländad. Och det kom in löv på isen och det lilla, det finns ju inte längre, tråkigt nog. Så allt det här var ju bara borta, helt öppet. Och allt det där som vi ser på den sidan var borta. Torsten Fendt. Eki. Hey, what's up? Wow, this is a pleasure to see you. Yeah, I just see you on Instagram and everywhere. But not here. Social media master. And now, har vi spelat oss ihop ett år back. When did you stop playing? I stopped playing 2014. You recovered after my year. Has a big Augsburg. A big idol for me and for the fans. Oh, yeah. Not an idol, I played here. Come from Augsburg and played here, and then after 2008 I went to Heilbronn, secondly. Okay. I stopped 2014. But you still live here? I still live here. Now I'm junior coach. Oh. And it's fun, like Dennis Andras is still the goalie. He came back. He came back, but he's still like goalie. Yes. No, it was a great time. It's a great time, but it was better when it was open. You think? Maybe not when you practice. Can you remember when there was like leaves on the ice and stuff? The other team didn't even go out. They were still in the locker room. Still freezing. We won a lot of games that way though. Yes. It was really nice to see you. Yes. Nice. I talked to you after. We're going to talk with Wenström. Yes. Det var Torsten. Han är en av de skönaste av tyskarna som var här. Det var ett par stycken sköna som var. Han såg respekten direkt. Gamla goalscorerna kommer tillbaka. Vi står ju här och väntar på Sebastian Wenström och faktiskt Dennis Andras. Jag ska ju utmana Wenström efter träningen här, så jag vill bara psyka han lite och säga att jag är in the house. För det kommer smälla på den här utmaningen. Det roliga är att Dennis Andras, målvakten, han var liksom målvakt, juniormålis eller andremålis när jag spelade här. Och nu har han spelat en massa OS och VM och grejer och är veteranmålis. Samma där, han kommer väl ihåg att jag la den i five hole hela tiden på honom, så han är väl... Han får väl stora skakar när han ser mig. Gamla träningsmålskytten. Jag var ju grym på träningar. Sämre på matcher här. Fick inte ut match. Det verkar ha en annan status här, vaktmästaren. Det är första stället i närmare 100 avsnitt där vi inte får filma, vad heter det, vaktmästarnas ismaskinsparkering. Skjut hit och du dör, gamla. Ja, tur. De har ju respekt för mig, de här tränarna och allting. Vi kommer in. Det här, det är min gamla måliskompis Dennis Andras. Dennis var bara 18 år och andra målis när jag var här. Sen drog jag. Och då har han vunnit två tyska ligaguld och spelat både VM och OS. How are you, buddy? How are you, man? Good to see you. Good to see you too. Welcome back, eh? Thank you. It's been 18 years. It's so sick. Crazy, eh? And you were like a junior when you came out. You were rocked up. I was 18. 18. I was here and then I gave you a good start, and you played World Championship, Olympics. So I just followed you. I saw how your professional behave, you know, and then I guess it was so fun. You missed the open, the open roof. I don't miss it.
It's way better now. Yeah. But it was like just classic back in the days, you know? I'm gonna play with you after. Yeah, okay. Perfect. Remember my special shots? Yeah, you missed the net. That's special. So I tune on that a little bit. So okay. I'll see you afterward, Dennis. Right. It's so fun to nice see you. Nice to see you. Yeah. Han känner igen. Han kände igen mig kanske. Fystränare säkert. Ser han på vaderna. Jag kommer ihåg att vi hade match här. Berlin hemma. Kommer in. Vi kommer ju också härifrån. Då stod det stora, det var ju öppet här som sagt. Stora, jättestora banderoller här. Stod det ship in och ship home. De ville typ så här, börja köra eller åka hem. Och så stod det några nummer. Mitt nummer bland annat. Men sen avgjorde jag ju här också. Sista matchen, så vi slapp åka ner. Har man inte fått något tack för. Paul Ambrose och Dwayne Moser. Dwayne, han var ju min tränare och GM. Och jag tror han till och med spelade någon match med mig. Han hoppade in lite. Jag tror att det är inte omöjligt att de hänger upp 20 imorgon. Eklund. Hey, Dwayne. Holy shit! I was just watching your flag. What do you think? Are you guys planning to rise 20 tomorrow? Eklund? Now that the cat's out of the bag, it was supposed to be a surprise. It's so different than it was when you were here. But you still have our gym left. Like, you still have that. It's got to be somewhere. It's got to be somewhere. It's like this big. I know. So cold. It's a glass pavilion. And remember, just sitting on the bike, your hands would freeze to the bike. So did you play anymore after, like... Because you played the last season before I was there. 2005 spring was my last game, and practiced with you guys a little bit. Jumped in when we needed a guy. How many seasons did you play? In Augsburg, I played 15. And you worked for like... And this is my 18th now out, so... It's nice to see you. We got to talk to Wenström. Yeah, awesome. I guess I'll see you tomorrow too. I'll be around. Oj, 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 oj. Vi taggar! Det här är Sebastian Wenström. Hans moderklubb är Brynäs, där han vann SM-guld 2012. Sedan dess har han spelat i Rögle, HV och Leksand. Och de sista åren har han varit en riktig hockeyvagabond. Med spel i Finland, Lettland, Schweiz och nu Tyskland. Fan, vad härligt alltså. Ja, har du gått bra att komma hit eller? Ja, vad skitbra. Inga förseningar alls. Ja, bara typ 4 timmar, en timme. Det tar man för att komma hit, men ja. Det var ju helt annorlunda här. Det var ju 18 år sedan lira, så det var ju... Ja, just det. Ja. Det var jättet allting. Ja. Det har jag sagt nu 30 gånger, så det behöver bli tråkigt. Nej. Men det är fan, det är grym arena nu. Jättefint, jättefint. Men först är det ju lite utmaning. Ja, just det. Det blir en tuff ja, utmaning. Blir det? Ja, det blir det. Ja. Det kommer gnugga. Ja, min specialitet, så jag har lite fördel där. Okej, ja. Ja, jag får inte veta på förhand vad det nej, blir. Nej. Jag snackar ihop med Endras också, så att han är... Okej, ja. Men Endras är lite nervös faktiskt. Ja, bra. Pratar man innan. Han vet inte alls vad som händer. Nej, men han vet ju hur det var på gamla goda tiden. Jag hängde hela tiden. Bara träningen dock. Ja, det ser jag. Han tror på den matchen. Ja. Men vi ska ta uppehållet. Spring in, vi kommer att se på isen sen. Det gör vi. Jag kom in under skinnet på honom direkt. Utmaningsdags, jag mot Wenström, en mot den i hörn. Alltså min favoritövning, det var som bäst i hörnerna. Jag är lite orolig över min uthållighet, så att säga. Jag har haft lite problem med flås i vissa utmaningar i den här serien. Men ja, det känns som att jag har tränat upp det. Vi är på is. Det är utmaningsdags. En mot en i hörnan. One on one in the corner. Your and mine favorite drill. You remember how good I was at that? You were great, yeah. Yeah. Dennis håller med mig här och säger att du var ju för jävla bra. Det var du och någon till. Vi är ligans bästa. Så det blir kul att se. Vi kommer köra 3 minuter.
Det kommer jävligt jobbigt för dig kanske. Ja, ja, vi får köra på utmaningar. Vi får se. But you can't look like that if you want to be in my show. So Dennis. Oh. You always wanted this. So my wife wanted that. Men Ström, du vet att jag är snygg. De här har det fina. Fan, vad läckert. Put them on and then we go. Perfect. Ready? Yep. Bra, Dennis! Ja, ja! Varför skulle jag göra sådär? Jag är helt styrd i armarna. Det var lite jobbigt det. Bra jobbat. Bra jobbat. Good job, Dennis. Bra. Fy fan, vad jobbigt det var. Jag vet, mina armar dollade bort. Du sa ju till oss att du var van att köra dina 3 minuters intervaller. Det är vimsigt. How do you feel? I was nervous. I found it. It's nice to see the corner. I haven't seen it there. No. See, dude, now you know. You're good in the corner too. I think I touched the puck 2 times. Ah, fy fan, det var jobbigast gjort det. På länge. Oh, Dennis höll mig kvar i matchen, men jag var helt såhär. Har du mutat Dennis eller? Ja, oh, I talked to Dennis. Kändes lite så. It's hard for him to let goals in when I don't shoot one shot. Jag känner mig förnedrad när jag blev in och utvänd 10 gånger. Jag bara stod så här. Nej, det var kul. Eller kul var det. Det var en skitigt tråkig utmaning. Jag föll lite, inte bara på staminan, men det var alldeles roligt. Jag tyckte det var rätt jämnt. När du gjorde den här finten och du vände ut och mellan benen. Den största förnedringen man vänder som och så tillbaks. Lord, men jag har ju en förkylning som retar också, det kan vara det. It's nice to see you again, Dennis. Still good, you learned my shots. Yeah, thank you. That. Like 18 years ago, that would have been 3 goals for me. Yeah. What you learn? That was my career. Tack så fan, vänner. Det ska bli kul som fan att se matchen imorgon. Ja, good luck in the game tomorrow. Thank I'll be in the stands. Cheering for Augsburg. Probably, yeah. Let's go, guys. Let's go. Let's go, säger jag.
Okej, okay. Omklädningsrumsdags. Jag hoppas att man uppgraderat omklädningsrummet lite. Mannschaftskabinen. Omklädningsrum. Tja, gubben. Tjena, chefen. Bra. Ja, bra. Själv då? Det är bara fint. Jag är lite trött fortfarande från utmaningen. Så det första jag ser är att det är ganska mycket ändrat. Är det det? Alltså, vårt omklädningsrum som vi hade skulle varit slut här. Det här gillar man ändå att ni kör. Ni jobbar fortfarande DVD. DVD kör vi i omklädningsrummet. Ja, nej, jag skojar bara. Det, vet inte, det där måste vara från... Det kanske är från din tid. Ja, det här, ja, men jag lämnar det här. Man kan lämna en bok. Jag lämnar alltid när jag lämnar den här Wise Up. Ja. Den har inte ingen läst ens. Och nu börjar jag hålla på att riva hela omklädningsrummet. Det här, det är därför jag inte fick vara med några nya. Så. Det låter, det är som ett hotell som ska få en stjärna till. Har ni bibliotek? Ja, det har vi i omklädningsrummet. Har inte alla det? Nej, har inte alla det. Har du signat lite tröjor? Jag tror jag signat tidigare idag. Signa om du vill. Ja, precis. Ja, du borde... Höjer värda på tröjan kanske. Civilen tar av sig de vanliga kläderna. Fin grön limefärg ni har jobbat med här inne. Jäkla fräscht. Här spenderar jag mycket tid. Verkligen. Här bor du nästan hela tiden. Ja. Sorry guys. Vi hade ju ett gym också. Det låg nog ungefär på den här platsen. Men det var bara lite sån här... En växthus. Vi fick plats en sån här, den äldsta, en cykel och en skivstång. Så jag körde kanske första veckan, så var det bara såhär, skitsamma. Hade man haft det här, då hade man varit NHL kanske. På Mosers kontor, där jag såg de här, då sitter han, i alla fall när vi på våran tid, har varit uppe på kontoret? Nej, jag har inte varit upp där. Han sitter ju inte på någon stol, utan han sitter ju på en sån här boll, stor, en sån här stora pilatesboll. Nej. Och bara, och gick och hämtade pärmar. Jag tror han skämtade med den, så de bara, han sitter alltid sådär. Varför det? Hade han någon förklaring? Han ser inte så rippad ut, eller? Fan, hur gammal är han? Vad kan han vara? 60, 80, 90. Han du lirar med han, eller? Ja, eller han tränar med oss. Han var ju vår tränare. Aha, han bara hoppade in ibland och gick dåligt och bara hotade. Gick han in så skulle spela. Och sen spelande så... tränare? Ja. Första center? Ja, men här har man ju allting. Men ni har bara upp till 30, eller? Bara upp till 30, så... Jag kör alltid 35, men jag vill köra... Vad är det där för någonting? Jag antar att du hör ihop med den. Ja, någonting. Vad kan det där vara? Ja. Jag vet inte. Det är väl någon jävla målisövning. Det ser ut som en sån här målisgrej. Hand-eye coordination. Ja, men att målis så här, det blir jobbigt att hitta dem på så här. Vi måste köra våra målisgrej. Vi måste stå så här och... Det ser väldigt... Det ser snuskigt ut faktiskt. Klipp bort. Lite old school. Där är Youngblood. Där. Så jobba lite underarmar. Ja. Fast det ska jag gå snabbare egentligen. Jävlar. You want music? It's almost the same. Yeah, probably your outside. Yeah, I remember that. You remember that? Yeah. I watched you play back then. Aha, okay. I was a kid then. You remember my 35 goals? 35? Don't remember that. Must be a different situation. Yeah, yeah, yeah. You want music? No, you want Artemlos. Durch die Nacht. You know that? Yeah. That's the only one I know. Ut till Det här är ingenting, det här är bara en garderob. Ja, jag trodde, vad fan. Ja, när jag kom in så tänkte jag, det stod ju såhär, this is it. Jag tänkte bara såhär, det här är sista gången. Vi ska ut, bara, du går bara. Och så bara, rakt in i sådana här. Roll, liksom. Ja. Har det varit så taggad någon gång så att du bara trott att vi går ut här, vi går rakt in i. Kanske första veckan. Och en grej som inte många lag har, knappt NHL-lag, hiss. Mm. Hiss rätt upp till, upp till restaurangen. Där har vi. Are you ready? Ja, det var samma som där, så det är inte helt om att man... Och sen... Här står vi och taggar. Så går vi ut här. Här har vi faktiskt borta stå precis över här. Skönt. Det så det var lite... Ja, exakt. Och så kastas det lite grejer och... Ja. Det är någon materiala grej. Is it yours? Ja. No, they make the guys from the ice guys. Aha. They take the gloves on a special spot of the dryer, and then that's all you want. That's. De här grabbarna vill ha den här platsen på torkmaskinen i handskarna i paus. Ja, här alltså, är de ju, de här.
Vad sa han? Han säger alltid om Weisswurst. Har du testat det eller? Mm. Och Leberkäse. Ja, Leberkäse. Ja, det gillar jag. Leberkäse är super. Här har vi omklädningsrummet. Det är, väldigt, det är lite amerikanskt. Alltså det är... Ja, det är det. Men vi har ju många amerikaner i laget. Ja. Alltså, är någon de är ju flest. Ja, vi har en. Lamb här nere. Han har varit här i typ 9 år. Kaptenen. Där sitter jag. Du sitter bredvid han såklart. Och det är också det är skön kudde. Det är skön. Ja. Väldigt skön. Ändå skönt coachigt. Att den, är det coachigt det här? Coachen sitter här varje morgon och kör en videomöte. Det är rätt lite... skönt att sitta där. Det är som att sitta på att liksom professorn i skolan sitter där på universitetet. Och så här. Lite såhär magister. Mm, verkligen. Brukar du ställa lilla Brattvörsen här som smör? Eller han är kanadensare coach, va? Han är faktiskt skotte. Skotte? Då får du ställa häggis här. Eller ja. Mag, sån här fårmage. Här har vi en massa grejer vi har. Vi sätter på axelskydden så kan den typ mäta av allt. Vad det har för blodtryck i stort sett. Vad det har för puls. Hur långt du har åkt ute på isen. Ja, så de kan se typ så här, vänta vänster. Du har åkt mindre än en mil. Ja, de kan se hur lite, hur mycket och även vart jag har varit på isen och allting. Så fan, vad jobbigt. Man kan inte gömmas. Nej. Vet du hur långt man åker ungefär på match? De sätter upp listor där ute, men jag har inte kollat så mycket på dem. Men ja, det finns i alla fall. Så undrar man, om man tror man åker en mil? Nej, man har bara 20 minuter istid mest som bäst. Ja, en mil låter mycket. Ja. Det här fanns på din tid. Det här fanns, ja. Det här är lite svårare att mäta med. Ja, men då satte man den här suspen. Och sen kunde de mäta av det efter. Känner hur varm det var. Så här ska allt se ut. Och så vilken level och ordning och reda. Verkligen. Och han, det här är verkligen när man jobbar med hockeyspelare. Det är som dagis. Det måste ju vara... Inte konstigt att man sen slutar. Då fattar man ingenting. Man kan inte göra någonting hemma själv. Man bara... Det har blivit jäkla skillnad. Uppgraderingen är ju rejäl. Vi hade ju typ inga bås. Så hade man 3 krokar var. De som var lite stars hade 4 krokar. Typ som en vanlig simhall. Det var och så bara en bänk. Kläderna bara tas. Här är ju inte många lag som har gratis jordnötter. Mm. Free peanuts. Don't need lunch if you have peanuts. Check the fridge, there might be something. Om ni är egen zon skriker bara SS inside D. Så ska jag nail crush scissors. Det är min gamla granne. Hon bara, vi bara vinkar. Hon bara, jag ska anmäla de här jävlarna. Det är bara att köra. Det här levde jag på där borta. They come and welcome here. I'm excited. Christian Eklund. Thank you. Det hast du unmerkt. Ihr habt super gespielt. Es war immer schön anzuschauen. Auch immer dahinter zu stehen.